Och granska. I alla dagar. Hur länge är det du har liksom öppnat posten sen? Ja, det är en stund sedan nå. Det kan jag inte huska. Ja. Det finns många lagringsplatser, men denna var lite original. Den var ju enorma. Här var något från Get, alltså sån internet, alltså betalar du internet? För exempel. Ja, den har det är väl den enda jag har betalt. Okej. Okay. Och det vill du ha? Ja, det trenger. Det var ganska dyrt internet då, 580 kronor. Mm. Vad är det som är så, är det något speciellt med det, speciellt kraftigt? Det är ju det att jag sitter och spiller lite då. Så ja. Da føler jeg det at jeg må ha en rask linje for å kunne oppleve spillet, eller få optimalisert spillet. Da. Så her sitter han og spiller mens han burde søkt jobb? Da. Han sitter her og spiller. Ja. Ok. Hva synes du om det? Jeg synes det er helt... Vet ikke, jeg har ikke ord. Nei. Lenger.